62-15 menar det jag. Ge exempel på en funktion så att f av 2, ska jag dita, f av 2 är lika med hoj. Okay. Det lättaste att ni kan göra är att om ni har x är lika med 2 och sen y är lika med hoj. Det lättaste ni kan göra är att ni kan göra linjär funktion. Alltså y är lika med kx är därmed m. Okay. Så till exempel nu då, om jag till exempel 3 multiplicerar med 2, det är redan 6, är därmed 1. Så har jag 7 där redan. Det gick bra. Här är min x som är 2, här är min y som är 7. Så har jag y är lika med 3x, är därmed 1. Okej, vi gör om. Så till exempel nu då har jag 2 multiplicerar med 2, alltså x är 2. Är det med 1? Är det med? Nej. Med 3 den här gången. Jag måste göra inte 1 där. 3 den här gången. Så får jag 7. Okej. Okay. Så har vi y är lika med 2x. Är det med 3. Så har jag en där. Har jag en där. Man kan även använda andra gradsfunktion om man vill. Eller potensfunktion till exempel. I är lika med C multiplicerar med X upphöjt till A. Så till exempel nu då har vi 2 upphöjt till 2 till exempel. Alltså X är 2 fortfarande. Då har vi 4. Och vi skulle ha 7. Det kanske är lite svårare. Så om vi har 4 gånger 2. Så där. Så har vi 8 nu. Och sen subtraherar vi med 1, så har vi 7. Så det kan vi använda så här. 2 multiplicerar med x upphöjt till 2, subtraherar med 1. Det går bra också. Då får ni A också. Det får ni också den här kravet. Okay. Ska vi titta på B. Så f av 2 är större än 7. Så om vi kan börja med den här då. Så har vi 3 multiplicerar med 2. Alltså x är 2. Addera med någonting. Ska vara större än 7. Om jag adderar med 1. Då blir det. Inte större än 7. Så om jag adderar med 2. Det går bra. Eller 3. Okej. Okay? Så jag kan svara så här. Y är lika med 3x. Addar med 2 istället. Så har jag 8. En annan kan vi använda den här. Så har vi y. 2 multiplicerar med 2. Addar med någonting. Så var det större än 7. Så har vi 7 nu. Istället för 3 kan vi skriva 5. Då har vi 9. Så y är lika med 3x. Addar med 5. Nej, 2x. Låt, jag tittade på det första exemplet. 2x ska det vara. Okej, okay, och provar vi med den här. Så har vi y är lika med 2 multiplicerar med x upphöjt till 2. Istället att vi adderar kanske 1, subtraherar 1 så kan vi, behöver vi inte. Därför den här om x är 2, där är den 8. Så det går bra. Men även om det adderar med 5 till exempel igen, det går bra också. Mm. C nu då. C. F av 2 är mindre än 7. Är mindre än 7 den här gången. Så om vi börjar igen med det första så har vi 3 multiplicerar med 2. Det ska vara mindre än 7. Så vi har 6 redan. Ja, det räcker ju. Det räcker. Eller om ni vill minus 2 istället. Så det går bra. Det är fortfarande mindre än 7. Så y är lika med 3x minus 2 går bra. Okej. Okay. Mm. Då har vi den andra till exempel. Den här. Så har vi 2 multiplicerar med 2 är mindre än 7.
Ja, det går bra också redan. Men plus 2 går bra också. Så har vi 4 plus 2. Så har vi y är lika med 2x plus 2. Det går bra också. Okej. Här då, den andra, den tredje här. Så har vi 2 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Är mindre än 7. Den här är 8 redan. Så minus 3 kan funka. Så har vi y är lika med 2x upphöjt till 2 minus 3. 8 minus 3 är mindre än 7. Det blir bra.